Mål! 1-0 Hammarby efter 4 minuters spel. Aj, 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 aj. Niklas Hjelman tappar bollen i farligt läge. Det såg ni Elving. Från skottläget. Jajamän, där sitter den i krysset. 2-0 till Hammarby. 2-0 till Hammarby. David Pizzoni Elving. Jajamän. Ja. Mål, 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 mål. Mål för Sandviken och Erik Pettersson. Falk räddar igen. Chans igen, där är mål. Kasper Millerud. Till slut får han dit den. Kasper Milruds 7:e mål i elitserien nästa säsong. Erik Pettersson nu då. Skjuter. Är det mål? Ja, jag satt den. 2-3. Erik Pettersson gör sitt och Sykes andra mål i den här matchen. Växlar det. Robin Sundin. Mål! Mål Robin Sundin på hörna. Mellan benen på Martin Falk. Mossberg kan det. Jaha. Pettersson är det skjuten. Mål, mål, mål. Det är turen av Joakim Bergman. Så att, mål, Pettersson. Mål, mål. Erik Pettersson skjuter 4-4. I den 92:a matchminuten på hörna.